Tjena och välkomna till Gaminggrannar. Jag är taggad. Imorgon, Eken, ska jag ut på en liten roadtrip. Det gillar du va? Ja, det beror på vad du kommer hem med. Ja, som ni vet så jag älskar ju tjock-tv-apparater. Det är bland det bästa jag vet. Och du kommer ihåg, Emelie? Jag vann ju Nintendo-SM, den här bilden. Det var ju innan jag kände dig. Så Ja, att... jag vann ju Nintendo-SM för 2003. Och då vann ju jag ett hemmabysystem med en Är det tjock-tv. vita tänder? Ja, jag vet inte. Det är tandkrämsreklam eller någonting. Annat som Jag åt händer. ju inget godis på den tiden. Nej, precis. Men jag älskar tjock-tv-apparater och första pris var ett hemmabysystem med en grundig tv i 33 tum med DVD-spelare, hemmabysystem och massa filmer och grejer. Och den här tvn gillade jag sjukt mycket. Stod i min lägenhet, vi flyttade och den stod där också. Men den åkte upp på vinden och det stod i vägen på vinden, kommer du ihåg, väldigt länge. Du har sagt till många gånger att den står lite i vägen och till slut bara så, men vi säljer den bara. Det var innan jag började samla på tjock-tv-apparater. Så jag tror vi sålde den för bara 100 lappar. Kommer du ihåg det, Emelie? Ja, jag minns inte. Ja, det var nästan bara vi hivade bara bort den. Och sen så här efterhand har jag ångrat det. För jag älskade den här grundig-tvn så sjukt mycket. Dels att den var så stor, bra bild. Och grundig-tv var en av de första tjock-tv-apparaterna jag köpte själv för egna pengar. Så jag har ångrat det i många år. Men så kommer jag på att tänka här på sommaren när jag bara ligger och tänker någon gång ibland. Att Mark Gaines, som jag lärde känna via Nintendo, här har vi han. Där har vi Mark Gaines som vann året innan mig. Han vann ju, nu är det dålig bild här, men här kan vi se vad som var första priset det året. Nu kollar vi alltså då i Club Nintendo-tidningen. Första priset där, ser du där, det är också ett hemmabysystem. Kanske är svårt att se här nu, men jag kan klippa in en bild. Men det är alltså en tjock-tv som är specialmålad. Vi har även en DVD VHS-kombo som också är med Way-Race. Vi har en GameCube med Luigi's Mansion. Och vi hade själva ljudsystemsgrejsimojsen och Mario på. Så jag skrev lite till Mark i somras och vi har chattat lite och sådär. Och han har kvar tvn, han har kvar allting hemma hos sig. Och det slutade med efter vi hade pratat bra länge, vi ringde upp och pratade i telefon, det var superkul. Att han kände, men fan Dave, den används inte längre, du kan få tvn. Så vi ska åka hem, eller du ska inte åka hem. Men nu när vi klipper, och imorgon då alltså, så ska jag åka till Stockholm och träffa Mark och hämta upp tvn och självklart filma åt er. Hoppas vi får plats med tvn i bilen. Jag hoppas att vi får filma och kolla på de andra coola grejerna. Så det ska bli kul när jag kommer hem sen va? Eller hur Emelie? Du får bära in tvn själv. Ja, jag vet att jag har haft lite ryggskott här senaste dagarna också. Så att, men det är det värt. Tjock-tv-apparater. Så att vi har ingen aning om bildkvaliteten och sånt där. Men det skulle bli skitkul att få hit den. Och här Emelie, den här faktiskt. Kanske ett tecken då. Den här slutar fungera för någon dag sedan. Den bara lägger av. Så jag måste lämna in den på reparation eller någonting. Och då tänkte jag, då kan den få stå där. Så att vi klipper till Stockholm och vi klipper till Mark. Peace out. Nu, Mark! Kul att se dig igen. Detsamma. Underbart. Och ända till Stockholm. Och det är bra med dig, Mark? Ja. Du lever vidare. Bättre nu. Hur ofta får du nämna att du har vunnit Nintendo SM nu för din då? Det är inte så ofta. Nej, det är inte mig Jag har heller. aldrig varit riktigt att jag pratar om det. Men även när jag gick i gymnasieskolan så var det någon dag som eleverna kom fram, mina klasskamrater och sa du har ju vunnit Nintendo SM. Ja, jag tycker i alla fall, jag brukar nämna det själv när ingen annan nämner det. Jag tycker det är en rolig merit. Men du vann ju året innan mig. 2002 då blir det väl va? Och jag vann 2003. Och här har vi ditt pris. Jättekul att du har kvar det. Det är helt... jäklar. Ja, men de har följt med genom åren och man har varit... Vet du vem det var som målade det här och sådär eller? Nej, det fick jag aldrig någon information om vem som... Och Way-Race Blue Storm är ett av mina favoritspel. Jättekonstigt att de inte släpper ett nytt Way-Race faktiskt. Jo, så är det faktiskt. Det har väl 20 år har det gått. Och det var VHS och DVD-kombo där som var hett då helt enkelt. Precis. Nice. Och så är det, vad säger man, hemmabi, alltså för den är Orion och den är Pioneer. Skumt att de blandar märken så faktiskt. Ja, och sen... Och tvn är grundig tror jag va? Ja, precis. Wow, men alltså, den är på sidan här också ja. Ja, precis. Jag tror inte det är underifrån däremot. Men sidorna är, och det är väl även på de andra sakerna som... Och det här använder du då back in i dig? Och där har du, jäklar ja. GameCuben också. Wow, den var nästan snyggast gjord tror jag faktiskt. Och det är lite olika tema på grejerna också. Som att kuben och sen högtalarna, de hänger ju ihop liksom. Ja, de har också lite branding eller lite ritning på sig också. Ja.
Och Men sen den var ju... kontrollen är den som ser snyggast ut. För det... Sen skruv där också. Jag gillar den här lite industriella looken på den liksom. Precis. Så den har jag bara använt en enda gång liksom. Den har till och med... Jäklar. Den är verkligen... Men du spelar på den här lite ändå när det... Kuben har jag använt rätt mycket. Jag ser till och med jag... Game of... Du fick inte med playern eller den är din egna? Nej, den skaffade jag själv. Men snyggt att de ändå gjorde knapparna också. För det är ändå, de har ju plockat isär sakerna och gjort det väldigt snyggt ändå. Men det är inte insidan. Nej. Men jag vet att GameCubes kan ju ibland få för sig att lasern kan ge sig lite och sådär. Jag hade problem med en GameCube som jag köpte från Bergsala back in the day. Ja, precis. Så blev det lite med alla mina GameCubes så småningom. Inklusive den här. Jag ska testa den, se hur pass. Men det brukar ju vara på slutet mot att jag använder den. Att man får kanske försöka starta spelet några gånger för att det skulle komma igång. Så sen börjar jag köra på Nintendo Wii istället. Ja, nice. Men jag hörde av mig till dig och frågade om tvn. Och den ser jag stå lite i hörnet där. Det är fet alltså! Ja. Jäklar vad fet den är. Den är stor inte lätt att röra på. Så den har ju stått precis här i hörnet i några år sedan. Nyligen dragit fram den här för att rensa upp den lite grann. Men den har ingen, den har flamesen och den har lite skruvar här. Men den har ingen Mario eller något sånt på sig. Nej, precis. Det här uppe, det här är Eternal Darkness heter väl det spelet. Ja, det är Eternal Darkness där, ja. Ja, coolt. Så det var temat för den. Och visst är det grundigt märket? Ja, där sitter ju märket. Ja. Nice. Så det var samma som du hade också. Ja, och den, som jag kanske sa det, att jag gjorde ju en... Ja, vi behövde rensa på vinden och då åkte den bara en dag. Ja. Och sen har jag ångrat det sen den dagen. Så det känns ju ödet att... Ja, det var för att du skulle kunna... Få den här kanske då. Den här istället. När användes den senast då? Vet du när den var påslagen sist? Jag testade att koppla in den och bara starta den. Eller, den var en intryck liksom, knappen. Så att den startade av sig själv när jag kopplade in den här om dagen. Så att den lyser upp och sådär. Så ja, men den startar i alla fall. Ja, men annars senast jag använde den på riktigt. Det måste ju varit typ 2016 eller så. Att när jag spelade Splatoon på den från början. Nice. Ja, det ser den här. Ja, det där gillar jag. Jag gillar den metalliska looken där. Ja. Det är nästan så det ser ut som det pippar ut, men det gör faktiskt inte det. Det är en cool 3D-effekt. Ja, jag lyckades samla med. Men då är det bara svåra konstigheter för dig och mig att få ner den här då. Men det kommer vi väl nog lyckas med. Ja. Den är ganska kompakt ändå. Den hade kunnat varit djupare faktiskt. Eller vad säger man? Tjockare. Ja, mitt minne är i alla fall att när den anlände och vi skulle lyfta upp den till rummet den var från början. Då gjorde det ordentligt ont i händerna i flera dagar, eller fingrarna i flera dagar. Shit. Men inte nog med att den är så otroligt tung, att där på under där man greppar den, där är det liksom som ett metalliskt rutnät som som inte, man nästan har några bra handskar på sig kanske egentligen. Jo, faktiskt. Men du, vad är det här för rolig låda? Får man bara kolla här? Ja, det är som en hemmagjord Nintendo 64-låda. Min syster gjorde det. Nej, titta! Inför att vi skaffade det. Vad roligt. Och bara massa... Ja, jag märkte lite roligt. Det är ett spel som jag faktiskt vann Nintendo sen. Det var ju finalspelet. Ja, för det var kul. Jag såg det. Finalen var ju... Högst upp. Mot Jan-Erik Spångberg var det, va? Och det var 3 spel. Det var Ice Climber. Det var Time Splitters 2. Och Time Splitters 2. Var den helt nytt då, eller? Ja, jag hade inte kört det. För det är ganska random finalspel egentligen. Ice Climber sig lite sådär. Ja, och sen i semifinalen var det NHL 2003. Oj! Jättekonstigt också. Ja, veckan innan så Kalle Strandberg var här och spelade lite olika saker. Vi spelade rätt mycket NHL 2003 som precis hade kommit ut. Och då jag snackade med Mikael Hansson från Malmö som vi snackade väldigt mycket om Nintendo SM. Och han skrattade åt mig och bara, det där kommer jag aldrig vara med. Det är ingen spel som är min Nintendo SM. Och jäklar, så var det där. Och så blev det lätt 3-0 mot Oskar Lindén då i semifinalen för att jag hade tränat. Och sen var det lite random att det var, vet du, då Mario Kart 64, det var Mario Raceway, va? Ja, ett race. Så även om du säger att du och jag skulle vara exakt lika bra på Mario Kart, så är det ju, skulle vi bara köra ett race mot varandra med items på, så är det ju väldigt random vem som kan vinna ett race. Men du lyckas köra du kommer med någon svamp där i slutet. Ja, alltså... Det som är lite häftigt, tyvärr har jag inte det här nu, men Mikael Hansson som jag precis nämnde, han hade kamera och vidare. Han har ju delvis tagit... Nej, det här måste jag ofta dela av sen. Nej, vad kul. Det här fick jag från Pierre som organiserade, satte upp tävlingarna. Så det här var när jag vann... Där har vi en till den också. Det här var året innan 2001. 12 oktober 2001. Nej, vad kul. Det här älskar jag. Så det var när jag vann den deltävlingen för första gången. Men, så att, och det här var Oskar Lindén då han skickade... Det här är jag. Och det är ju... Julio Gomez. Ja, Julio Gomez. Och Stanislav. Ja, det var ung han var där. Jäklar. En helt annan look. Vad roligt. Men sen, det här var
Ja, det var där också. Där är Stan också. Han är från samma, Oskar och Kalle. Och här är Mikael Hansson då. Ja, just det. Ja, Mikael Hansson. Så att de här bilderna här är väl de som han har tagit. Det är Rockabilly Joe igen. Ja, det här var Joakim. Nej, vad kul. Och Öjen där också. Ja, just det. Precis, Öjen. Wow. Men du, jag håller ju på, jag har manus och allting klart. Jag håller på. Jan-Erik. Ja, det här ja. Jag ska göra en dokumentär om Nintendo som tänkte jag. Så de här bilderna hade varit jättekul om jag hade kunnat få ta del av om de digitaliseras eller någonting. Ja, det kan vi absolut ordna till. Men Wow. han har faktiskt inte bara de här bilderna, utan de hade spelat in en del på videokameran också. Så han skickade VHS-band till mig. Oj, har du dem kvar? Ja, jag har, men jag vet inte var någonstans. Även, inte bara nu på grund av renoveringen, men tidigare när jag har försökt leta efter har jag inte riktigt hittat heller. Plus att... Men det måste du lite, och jag kan ju hjälpa dig i sådana fall att digitalisera om du vill i sådana fall. Det här är ju den enda VHS-spelaren egentligen som jag har, så det är delvis därför som jag skulle vilja ha den för tillfället för att kunna se om jag kan använda den för att hitta det band och så vidare. Men han har faktiskt liksom slutet av det racet. Så det är rätt kul att kunna ha sett. Det måste vi försöka dokumentera. När vi körde det racet, jag och Jan-Erik, så det gick till var att vi kör ju då ett race där. Och det märktes att han var väldigt intränad på sina tekniker och sånt där. Jag tror han körde Toad. Och att han körde liksom inte ens på vägen mycket. För att Toad tappade inte mycket fart. Nej, precis. Även när han körde utanför. Så han körde jättetajt och svängde runt väggarna. Så mina röda skal och sånt, de åkte ju in i väggar. De kör inte runt eller så. Så jag har inget emot i Mario Kart för att ligga efter. Men jag hamnade ganska mycket mer efter än vad jag hade tänkt mig. Men det är också... En av mina svagheter som gamer är att jag blir ganska mycket påverkad av kontroll. Så att jag märkte att köra när man slivsvängar, att jag fick inte till dem bra. Att jag slutade alltid precis innan och så vidare. Spaken, kontrollen kan göra jättemycket i det där spelet. Ja, precis. Så, liksom, är man van med en annan, om man inte har tid att testa på lite grann. Då för mig är det mycket svårare än för andra. Det är min stora svaghet. Men så att jag hamnar mer och mer efter. Och då, när vi är på väg in i sista varvet, precis innan tror jag, sista varvet. Då har jag fått ett blått skal. Oj, jäklar. Och precis efter att jag får det så ser jag att Jan-Erik får ett spöke. Nej! När han ligger först med stor Maria. Jag bara, nej! Jäklar. Och då hade jag... Hinner du lossa det eller? Det som händer är att det här är typ det jag är stolt över. För att jag var inte säker på vad som hände då. Jag såg det i efterhand på bandet. Men det här var typ mitt moment of gamer intuition. För att jag direkt tänkte att skjuter jag det nu, då kommer det bara gå igenom honom för han kör i spöket. Om jag inte gör det, då kommer han sno det. Och då har jag ju kört också och han bara på det. Så jag direkt satt ut det bakom mig. Och sen använde han spöket. Och så tänkte jag... man kan hålla det bakom sig. Precis, ja, man kan. Höll i det. Och hade jag väntat på hans spöket så skulle ta slut, då hade jag aldrig hunnit. För det var inte så mycket kvar. Så jag sköt det medan spöket var igång. Då blev skalet förvirrat och gick snabbare. Så det blev något konstigt. Så att vi visste inte riktigt vad som hände då. Men då blev han träffad av det i det här röret, sista tunneln. När han dessutom har en sån här bananskalsparad efter sig. Så de sprider sig ut överallt i tunneln. Och då kommer jag få mitt sista item med en guldsvamp. Och dundrar slalom mellan dem. Och kommer förbi typ 5 meter framför mållinjen. Wow. Så det är... När han frågade, precis efteråt så frågade han, vad hände där egentligen? Jag har ingen aning. Då var man ju helt liksom borta. Wow, vilken historia. Vilken historia, vad kul. Ja, nej, det var ett väldigt speciellt ögonblick. Och sen kunna se det i efterhand märka att play by play, det var så det gick till som man hade hoppats att det gick vägen. Värdig Nintendo SM-vinnare där. Men ja, det är ju lite så med, att köra ett race bara. Men på andra sidan så, det var ju en match i Time Splitters. Ja, precis. Jag hade aldrig kört Ice Climber innan det. Det var min första gång någonsin som jag körde det spelet. Så att det var ju okej att jag lyckades med det. Liksom. Jag kommer ihåg Mikael, för jag var när jag var på den finalen, den jag åkte med, och han var med i finalen, var min stora nemesis, Mattias Vallorén. Han åkte ju ut och då ville ju han och hans mamma åka hem. Jag bara, nej, jag vill se finalen. Så jag åkte typ bara minuter innan finalen började. Och då kommer jag ihåg Mikael Nylander, kommer jag ihåg på klubben. Han hintade mig att Ice Climber 1 var finalspelen. Jag bara, vad coolt att de landar in retro då också. Tyvärr fick jag inte se det live. Men förhoppningsvis kan de här banden finns kvar då. Ja, jag hoppas att jag ska kunna hitta den någonstans. Det finns ju... Men du, Gaines, underbart. Ja, vi har checkat på den här. Snart ska vi ge oss på den här bjässen då. Nu! Hej Niklas! Nu har vi landat i mitt garage. TV mår väldigt bra. Visst är den fin, Niklas? Mycket fin.
Mycket, mycket fin. Så att vi tänkte, innan vi behöver använda den, sätta på, så skruvar vi upp bakstycket där och bara kollar att den mår bra. Städa lite. Så att vi gör det nu. Men det är alltid bra. Så där, då är den öppen. Och vi ser, det är ganska mycket damm här, Niklas. Ja, den var dammig. Så det är nog bra att vi ser över det här. Och Ingen ström i. Bra. det här är lite grekiska för mig, men för dig verkar det ju vara... Ja, det är så fin, de här Eternal Darkness-målningarna där också. Men vi gör ett försök och gör rent lite här då. Då ska vi se, Niklas. Nu har vi gjort rent den hyfsat mycket. Bakstycket är borta. Jag drar fram en... Jag glömmer alltid bort vad den kallas som. Toploader. Toploader säger man, va? En amerikansk toploader med ett av de bästa spelen och ett av de bästa soundtracken, Journey to Silius. Så sanningens ögonblick. Den där skalet gör vi rent sen. Men du får äran, sätta på. Jag trycker på knappen. Så vill vi ha Myrornas krig och vi vill ha ett litet sprak. Där har vi det. Jag känner att det är spänning på tuben. Det är bra. Jag känner att någonting är på gång. Då borde Myrornas krig komma om 3, 2, 1. Där händer någonting. En blå skärm i alla fall. Det är bra. Vänta, jag sätter mig lite här. Vi kan byta plats. Okej. Nu håller vi tummarna. Och det vet jag den jag hade också. Den gick alltid in i widescreen-läge i default. Vad betyder det där? Vi ser. Vart hade vi dosan? 2S2WR. Här har vi dosan. Vart har vi AV då? Kan det vara nollan? Där har vi något. Du hade satt på Famicom, eller nästan va? Det här känns ju oroväckande. Kanske. Stereo, format 4.3. Testa stäng av den en gång. Den kanske bara glappar lite. Så det glappar lite. Prova att sätta i den igen. Kom igen, jag vill känna att den ska funka. Det borde ju vara den va? Det kan ju också vara bara att vi satt den i fel... Nej, händer något. Så ut som någonting hände precis när jag... fel... Ja, ska vi prova andra skart? Ja, vi gör det. Ja, precis så kan det vara. Ja, ja! Fast den är glitchad. Du har nog lite fel kontakt tänkte jag säga. Vi ska se. Testa att kassetten igen. Du får äran att blåsa om du vill. Ja, det är inte bra att blåsa, man ska inte blåsa, men det är härlig nostalgi. Fan, vad var du på för kanal då? Jag är ganska säker på att det var rätt. Men någonting, den vill ju... Det borde vara den. Men om du håller här, filma mig. Det är mobbning va? Att den knappen lyser, för det gör den egentligen inte va? Nej, jag tror att jag har gjort den. Det bästa knepet är ju faktiskt att blåsa genom tröjan. Och det som händer är att det kommer saliv på kontakterna vilket gör att de tar bättre. Men i längden är det inte bra för då... Det knäpper lite här. Ja, det är inte jättebra. Det är inte bra. Ska vi stänga av den lite? Det låter inte bra. Nej. Vi stänger av. Ja. Det låter inte bra. Nej, det lät inte alls. Vi bryter det. Det luktar nog lite bränt också. Det luktar corona. Jaha, det här var dåliga nyheter Niklas. Ja, det var inte så bra. Dels luktade det lite bränt kände vi. Och det, som sagt, ni kanske hörde det i kameran, det knäppte lite. Det är inte min dag idag, för dels har den här gått sönder. Min andra PVM. Sen gick sönder bara några dagar innan jag fick den här. Vilket jag såg som ett tecken då att de skulle byta ut varandra. Fast nu, den är så fin. Gav till den här också alltså. Och prova igen. Se varifrån det blixtrar. Kan inte du slå på den igen? Ja, jag fixar det. Tråkigt. Jag satte på den igen. Den lät konstigt. Niklas sa stäng av direkt. Och du sa någonting om flyback som läcker och inte bra. Ja. Det verkar inget bra. Nej. Men det går ju alltid att byta en trasig flyback. Vad är en flyback? Det är den här. Du tror det är den som lät också då eller? Ja, det lät som Det ser ut som en enkel bit att byta ut i alla fall. Det är tyvärr inget som massproduceras längre. Va? Det var bäst det. Men det här är väl inget ovanligt chassi, det kan jag inte tänka mig. Så du tror det kan förhoppningsvis kan vara så enkelt att en ny sån och sen... Ja, kanske några kondensatorer också, för oftast går de här sönder på grund av gamla dåliga kondensatorer. Ja. Så det är ju inte fel att köra några nya sådana också. Jaha, så det kommer inte funka idag i alla fall, låter det som. Om det inte... Nej, jag
tror inte det. Men vi kan väl testa ett par gånger till bara för att se om man kan se vad... Kan man inte höra om det är den som låter också, eller? Jo, men det är den som låter. Jag kan tillbaka till 2:an igen, va? Där är 1:an. Den vill inte riktigt hitta. Ska vi kanske dra ut och in skarten där också? Ska vi sätta den i den andra? Ja, men gör det. Nu är han ju tyst i alla fall. Ja. Du kanske gav den en liten kärleksknuff. Ja. Och du stängde av, va? Så att nu är den Nej, inte... nu är den på. Ja, konsolen är på också. Ja, nej, inte konsolen. Nej. Det är väl lite kaxig kanske. Vi testar. Där såg man direkt att bilden svarar i alla fall. 16:9. Men bilden ska komma på en gång. Det ska den. Men vi har ju menyn. Men jag kommer ihåg på min gamla grund, då kom det alltid, ville alltid ha brevbild automatiskt. Nu är han ju på AVCRT stod det ju. Ja. Så det borde ju vara rätt, eller? Ska jag testa att göra min... Jag stänger av och sätter på. Ja. Jag ruckar liftexet någon millimeter. Det här låter ju bra. Ja, du ser, den vill inte vara stabil. Det var där du såg förra gången också kanske. Han synkar inte. Och varför gör den inte det? Det där är en amerikansk. Gillar han, men det är ju färg fortfarande. Men det är RGB. Han gillar inte synken. Hämta en palmaskin. Men fan, jag har ingen palskit. Jo, det har jag väl någonstans. Ja, men det fixar jag. Jag hämtar något. Observanta dig, Niklas, här. När vi tog panoramazoom så var bilden stabil. Men när vi vill hoppa i de andra. Det är något med synken. Vad är panorama? Så är inte det så att det ser ändå ut... Det är ganska likt, lite inzoomat bara på 4:3. Ja. Men bilden ser väl ändå... Hur ser Tryck det på ut start. om vi drar igång? Jävla mäktig bild alltså. Den är stor. Du ser, det är konvergensproblem. Ja, där är jag lite suddigt i hörnen, va? Ja. Jäklar vilken stor bild det är ändå. Ja. Galet stor. Ja. Du har inte spelat mycket Bubble Bobble eller? Det är ganska mycket. Jag skojar. Du får säga stor skärm. Ja, men någonting händer ju här ute. Hände det även när vi hade... Han rycker ju. Typ. Det behövs. Ja, jag var ju nära på att börja gråta alldeles nyss. Det känns lite mer hoppfullt nu. Den där hade kanske bara fått för sig att strejka lite som inte har varit på länge. Ja, det var lite svettigt där i garaget. Ecken, du var inte med i garaget, men Nej, tur var nog det var lite vajigt om den här tvn skulle funka eller inte. Men den har fungerat jättebra. Oj, kan det jag är säga. blue screen nu Ja. ser jag. Det har gått typ, var det 1-2 månader sist vi gjorde. Jag fick hem den här. Men det har gått tid. Den står här nu äntligen i Dave Cave. Jag är så nöjd med den nämligen. Det känns som det här får bli GameCube-tvn. I och med att också att det är en GameCube Nintendo SM-tv. Ja, vi får ju dra igång det här. Nu kanske du såg spel det var. Men kolla, vi är igång. Alla vet väl om GameCube-fusket. Eller fusket, knepet. Du vet väl vad som händer om man håller i en BV, Emily? Berätta. Ja, vet du? Nej. Du. Det finns ju, vad får man ett annat ljud på GameCube-loggan som kommer här? Ja, det har inget ljud på. Nej. Eller är det A? Ja, någonting ska hända där. Jag för mig det var B. Nej, Z är det. Ja, vi får testa dem sen igen. Kolla, den funkar bra. Och visst ser det bra ut i kameran också, Emily? Jag tror inte det flimrar någonting, va? Smashar du? Ja, gud vad vi spelar det här spelet. Det här spelet var ju aktuellt när du och jag lärde känna varandra också. Det här introt kan vi kolla på hur många gånger som helst. Jag skulle kunna göra det nu faktiskt. Ja, men det funkar ju super. Det som är så skönt med GameCube är ju att det är så himla korta laddningstider. Nästa kommer igång. Dum fråga, men hur kommer det sig att det inte flimrar när jag filmar på den här att det är 100 tvn? Hz eller någonting sådär på den här tvn. Det frågar mig inte. Nej, men är det tvn alltså det, som... det. Men det här är ju, ja, det är en riktig klassiker alltså. Det var länge sedan vi spelade originalsmash, Emily. Det är fan bra. Men jag tänkte ju att den här tvn, om du filmar ovanpå där, Emily. Ta bort den där så ser du ju att det är en bild där. Och det är ju alltså temat från Eternal Darkness. Som heter Sanity's Requiem. Jag hade tänkt på att det heter det som undertitel. Jag
aldrig spelat det här spelet Emily. Det ska vara ett bra skräckspel. Ett spel som du och jag borde spela Mackebummy. Jag skulle ha spelat det här i livestreamen för några veckor sedan. Men jag får inte igång GameCuben på streamingutrustningen tyvärr. Men det är bara kul att starta igång TV. Så får vi åtnjuta... Nu ska vi se, om håller in Z, jag som tänkte fel. Håll in Z-knappen så låter det annorlunda. Lyssna nu. Där är lite låg volym kanske. Och har man i 4 handkontroller och alla 4 håller in Z så är det ännu en annan ljudeffekt. Det är så nice att typ alla GameCube-spel i 60 Hz. Men jag drog på det här på när vi skulle livestreama. Det är väldigt, alltså det är bra ljud och... Är det någon som har spelat Eternal Darkness och vad tycker ni om det? Jag måste ju ta och spela det här. Det känns lite proffsigt så här, lite mörkt, ja. Det ska ju vara ett kort som leker lite med mina känslor. Det är så här att det står att ditt minneskort säger har blivit korrupt och grejer under tiden du spelar som lurar ganska många. Silicon Knights. Men jag hade det här när jag testade på den tvn där borta. Då var det på hemmabilsystemet. Det var riktigt mäktigt ljud. Det ser där, 12 Ways Around Pro Logic 2. Spelet har inte kommit igång än. Så det har kommit 15 med 9. Vi ska hinna inte spela någonting nu då, men... Det känns som en passande tv att spela spelet på. Ja. Ja. Men det här spelet är ju ett spel man borde... Det är ingen minneskort i det där. Flesh. Ja. Bone. Bound together with the others. Visst verkar det bra? Får man inte en bra känsla av det? Men stort tack återigen till Mark som vi fick tvn av. Var superkul att åka till Stockholm. Superkul att träffa dig Mark. Och du vet, du är alltid välkommen hit. Så kan vi sitta här, spela lite Smash, spela lite Mario Kart eller vad som helst. Och det slog mig nämligen. Jäklar vilket bra bibliotek GameCuben har alltså. Här har vi det. Det är massa härliga minnen här. F-Zero, Killer 7, Mario Golf. Det här vet hur mycket vi spelar här. Det var också ett spel du och Hiro spelar mycket. Chibi-Robo, WarioWare, alla Mario Party-spelen, Monkey Ball. Ja, spelen här mina tror jag också. Ja, alla Tony Hawk, Soul Calibur. So cute. Alla Mario Party, Donkey Konga. Legend of Zelda Wind Waker. Ja, det finns. Och jag älskar det verkligen. Det här tyckte jag var jättekul. 1080. Ja, och Pikmin. Det finns, vi borde göra en GameCube-video snart tror jag faktiskt. Kanske läge. Men ni ser, vi kan backa upp, zooma ut lite Emily. Så ser vi, tvn har hittat hem. Och du såg ju flamesen här på sidan också Emily. Putsade den lite idag så det var lite extra. Det är så fint skick på den också. Men den här funkar jättebra. Det var ju lite skakigt där när vi var i garaget att det inte ville kicka igång. Och det här, nu drar jag igång spelet igång här också. Svartvitt här i början verkar det. Ja, det var det. Nu står den här i Dave Cave. Vi är glada, vi är nöjda. Peace out. Har du något du vill tillägga Emily? Nej. Nej. Du säger ju så. Har du bra Vad hände med den förra tvn? Den står fortfarande i garaget och väntar på reparation. Jag har Niklas, vår kompis, ska förhoppningsvis... han har erbjudit sig att kolla på den i alla fall. Yes. Tack för att du frågade. Men det här funkar bra i alla fall. Ja, peace out. Peace.